Tja, välkomna till en helt ny video här på kanalen. Idag blir det Fortnite. Jag har inte planerat att spela in den här videon eller någonting. Det är helt jävla random. Men i alla fall, jag sitter i en match. För det är så kallade Travis Scott-eventet. Jag tror han hette så. Vänta, jag måste kolla. Jo, Travis Scott. Alltså jag har ingen aning om vem han är. Det är ju det som är det jobbiga. Vem är han? Eftersom jag inte har en aning, kan ni som vet vem han är skriva en kommentar nere i kommentarsfältet så hoppar vi rakt in i matchen. Vi har fallit in nu här. Som ni ser, vi har en så här Travis Scott-gubbe. Alltså, det är helt jävla kaos här, kolla. Det är eventet på om 12 minuter. Sen har vi... Nej, det var ingen Travis Scott-gubbe. Men det är lite så här olika Travis Scott-gubbar. Runt om hela... Ja, ni ser. Vi ska ta en liten fan nu, jag tänker. Slipper vi... Fixa det i videon sen. I alla fall. Jag har ingen aning om Travis Scott är, som sagt. Jag förstår att han... musik, att han är rappare eller någonting. Alltså jag lyssnar inte på sån... Jag lyssnar inte på sån musik. Alltså så här gangster-ish. Nej, jag skojar bara. Jag vet inte ens vad det är för musik, men det är typ rap. Och jag lyssnar inte bara så mycket. Jag är mer... alltså, seriöst, jag lyssnar typ bara Avicii. Det är det enda jag lyssnar på just nu. De har tagit bort vapen och allting, så att det är alldeles strax igång. Vad är det? Hey, de har lagt till emotes för det här. Fan vad nice, då kör vi. Då kan vi gå och headbanga lite. Haha, bror. Det är fett nice. Vad var eventet någonstans? Är det där nere? Nej. Där borta. Och varför fick jag spåna typ 7 mil bort? Jag råkade dö så. Jag stod där lite AFK och kollade Instagram. Alltså så här, jag tycker inte liksom att sitta och... Jag kan inte göra någonting. Men jag kan slåss med mina vapen, mina knips. Åh, bra, vi kunde vända åka en bit. Nu är det 50 sekunder kvar. Så vi kör bort dit. Jag hoppas att det här live-eventet är fett nice. Ja, det här blir seriöst. Det blir... Ska vi... Vi kommer kalla den här lite... Live-eventet hiss eller diss, känner jag. Bra, kan man vara här uppe på scen? Jag ska också upp på scen. Bror, hallå! Du står mitt där jag tänkte ha. Det här är så perfekt, så YouTube-view. Ja, vi gör den. Nej, vi ska headbanga lite, det är roligt. Under tiden jag väntar på att det ska bli en sekund kvar tiden. Okej, okay, där har vi väntat bara nu. Där kom han. Bror, är det han? Där uppe? Eller är det där? Beginning soon. What the fuck? Ja. Nu börjar det. Okej. Okej. Då Beatles. Vad händer nu? Liksom jag känner att jag står lite för nära egentligen. Men är inte han med eller? Vad är det där? Bror, vad är det där? Är det där typ hela ön? Så... Sun is down, freezing cold. That's how we already know. When it's here, my dog will probably do it for Louis Bell. Good. That's just all he know, he don't know nothing else. Oh, nu kommer han, nu kommer han, alldeles strax. Bror, det här är fint dope. Han är den där, garanterat. Gone on you with the pick and roll. Younger flame, he in sicko mode. Det där var dope.
Vad sjukt! Way too big when we pull up, give me the loot. Was off the Remy, had up at post. Nah, vad dumt, shit. Vad fan gjorde du in? Alltså så här, som sagt. Fortnite klarar av sånt där. Det är Fortnite är det enda spelet som klarar av där. Way too formal, y'all know I don't follow suit. Stacy Dash, most of these girls ain't got a clue. All of these I made off records I produce. I might take all my exes and put them all in a group. Jag känner så här. Jag lyssnar vanligtvis inte på sån här musik. Men alltså det är inte dåligt, men treat me like I'm Uncle Lou. Have to slap the top off, it's just a roof. She said, where we going? I set the moon. We ain't even make it to the room. She thought it was the ocean, it's just a pool. Now I gotta open, it's just a goon. Who put this shit together? I'm the glue. Someone said, shorty face, Tommy out the blue. Someone said, han tog ju från luften, han tog ju ingenting. Åh, nu sprängs det här. Då! Hallå, jag vill se honom. Jävla, vad snabb han var. Kör till honom, då! Alla, när man är pissnödig. På morgon. I bring it back, it was a cellophane. Before no car knows, baby girl, she played the tourist guide. Got the keys to my city, now she know the rise. Got new money, got new problems, got new enemies. When you make it to the top, it's the amenities. Man, I'm about to push me in, man, I'm fucking green. Oi. Ain't no injuries, I got him. Stage diving out the nose, please. Yeah, this right here. Alltså, det är dope. Det är dope. I see you picked up on my ways, I feel responsible. Trying to say that all my problems is improbable. They keep itching at my spin, I'm diabolical, you feel me? Really? I get those goosebumps every time. I need the hype. Throw that to the side. That's not trying to get. I get those goosebumps every time, yeah, when you're not around. Men det är nog bara för att jag har sett, hört den på Fortnite 5-sida typ. Den här tycker jag nog att det är vettigt. Bror, vad är det för 80-tals disco-musik här så? Eller disco-ljus? Som man hade när man gick i trean på disco typ. Kan man göra något? Den här ska vi köra nu. Vi kör den här nu. Oh no, I can't f*** with y'all. Yeah, when I'm with my squad, I cannot do no wrong. Yeah, saucing in the city, don't get missing. Alltså det är bara musik. Yeah, they gon' pull up on you. What the fuck happened? Varför kommer Scoutrooper här? Ja, det visste jag på så. Jag ska simma innan han. Ska han simma innan? Kom igen, simma, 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 simma. Jag vill vara i han. Kan man stå på han? Hej hej! Cool. Varför kommer en breakfast där? Varför är det? Så försvann du när jag kom till den! Oh shit, va? Alltså man...
Jag har ingen aning vad som händer här. Okej, nej. Nej, jag gjorde det. Sorry. Alltså det, jag fattar inte hur de gör det här. Nu är det snart slut, känns det som. Åh, vad är det här? Jag var skit upp. Vi rymden. Öj, har Fortnite kört en rymdtema? Alltså såhär, bara till rymden. Det måste man göra sen. Ser vi någon gång? Där är han ju. Det är som att vara med i en musikvideo. Det är legit. Jag kan inte säga så mycket mer än att det var dope. Riktigt jävla dope. Vad händer nu då? Kommer maskinen där? Vad är allt nu? Det känns som att det är slut nu. Eller hur lång är den här? Jag hoppas ni gillade videon. Det var en lite spontanare video än vad jag någonsin har gjort. För jag satt seriöst för en halvtimme sedan där. Innan själva jag spelade in en halvtimme där. Sen låg jag och käkade chips och sov halvt. Så det var ju lite så här spontant. Men det var kul. Epic event är alltid roliga och intressant och så coolt, och de blir ju alltid bättre och bättre för varje år eftersom de lär sig över varje gång det blir något. Så som sagt, tack så mycket för att du kollade på denna video. Glöm inte att smasha på tummen upp nu, för att det är ändå Fortnite och Travis Scott som sagt. Så det är bara när ni vill, tryck på tummen upp, det uppskattas. Sen kan ni även skriva i kommentarerna, finns det andra grejer ni vill se mig i Fortnite göra? Vill ni se mig försöka Road to någonting? Finns det någon serie ni vill att vi ska göra på Fortnite? Alltså jag vill inte bara lägga upp Fortnites klipp hela tiden såhär. Jag vill ha någon serie vi kan göra som kan bli roligt. Kan ni skriva det i kommentarsfältet så läser jag det. Och så kan vi försöka hitta på det. Och försöka lösa det på bästa möjliga sätt. Glöm inte alla att prenumerera, tryck in notisklockan så ni inte missar någonting i framtiden. Och merchen finns länkar i beskrivningen, som sagt jag har merch så att den finns där. Barfield Shop, det uppskattas och hjälper kanalen om ni köper så att. Det var nog allt för dagens video, ha det gött. Hallå. I get those goosebumps every time I need the Heimlich, throw that to the side. I get those goosebumps every time, yeah, when you're not around, when you throw that to the side. I get those goosebumps every time, yeah, 713.